Daniel Anglén på plats här på Parasportgalan. Hur är känslan? Det är jättebra faktiskt. Faktiskt? Det är väl en riktig högtid det här? Ja, det är klart det är. Hur tycker du att ditt 2016 var rent sportsligt? Det var jättebra faktiskt. Jag är nöjd med det faktiskt. Det var jättebra tyckte jag. Vad ser du som kvällens höjdpunkter här ikväll? Jag hoppas att jag kommer få pris. Men om jag inte får pris så är jag lika glad för det. Men jag hoppas att få pris för mitt bästa i alla fall. Hur ser du på möjligheterna att få ett pris? Hur tror du att du kommer vinna? Ja, vi får hoppas i alla fall. Hålla tummarna, tycker jag. Parasporten har ju fått sin första gala här nu. Vad betyder det för dig som paraidrottare? Att jag är glad för mig själv att jag får vara med på den här galan såklart. Det är väl så att vi önskar en trevlig kväll. Tack så jättemycket.